nu är vi klara och för fit for fight här. Varmt välkommen till 29 minuter. Och ikväll har jag en jätteintressant gäst som heter, vadå? Reine Jonsson. Reine Jonsson, naturfotograf. Du är riktigt varmt välkommen. Tackar. Och jag heter ju som sagt Christer Åberg. Ja, nu kanske ni undrar varför hela världen har tagit hit Reine Jonsson. För ja, du har ett så intressant vittnesbörd att dela med dig. Fascinerande saker. Han har, ja, många naturupplevelser tillsammans med Jesus faktiskt att berätta om. Ska vi göra en riktig, ja, vi kör igång direkt. Vad har du att säga? Ja, ska jag börja då så är det lite från början, lite kort. Ja. Jag är bondpojke, jag är glad och tacksam för. Växte upp med naturen. Och det är 8 mil härifrån Nässjö där jag bor. Och till Nässjö, där kom jag när jag var 18 år, när jag började på posten. Jag hade funderat på att bli skogvakt eller jag gått skogsförskolan. Men sen fick man praktisera 3 år för att komma in på skogsskolan. Så jag funderade på lite annat och då sa min mor, ja men posten är bra och tryggt. Och då började jag här i Nässjö. Så kom jag till Nässjö genom posten. Och när jag var 50 år, då började jag att jobba deltid 75% fram till 60. Sen har man ett avtal på posten som gör att man kan sluta få avtalspension. Och det gjorde jag direkt, att få mer tid för det här med fotografering. Okay. Och visa på Guds skapelse genom mina bildvisningar, mina böcker. Och ja, och få ut Guds ordet. Det finns så mycket i naturen när man går där som Guds ande talar till en. Jag är Guds ord levande på annat vis, så jag kan säga att jag är naturförkunnare i ord och bild. Ja, jätteintressant. Jag tänkte, ska vi börja från början? Ja. Du är uppvuxen på en lantgård, sa du? Ja. När blev du kristen? Var det, ja, när du var barn eller var det äldre? Ja, jag har alltid haft en barnatro, men sen gäller det att ta ställning. Och jag hade en arbetskamrat på posten i Vetlanda som hette Leif Stråle. Ja. Han var ute på sitt första repmöte och då blev han frälst. Det var ju en kompis till mig och vi pratade mycket om tron och sådär. Och sa jag tror också. Mm. Och då sa han, Reine, det är en sak som fattas, du ska föras på nytt. Så jag har aldrig haft ett stormigt liv, jag har aldrig festat, jag har inte tagit ett bloss i hela mitt liv. När jag var 7 år bestämde jag att jag ska aldrig röka för att det var inte nyttigt. Okay. Så när andra i skolan en del tjuvrökte så gick jag där för mig själv. Och inte rökte. Ja, och ja. Det var ju en byskola, A- och B-skola hette det på den tiden. Och skolan hette Kronebo, där gick man första, andra, och Kuttabo, där var tredje, fjärde. Och femte och sjätte, det var i Kronebo på nytt. Och sen var det i Åsida, enhetsskola hette det. Jag gick i 7, 8 och 9. Och jag är född 47, men den som är född 45, det var de första i Sverige som gick 9 år. Och det var på försök, och det var Åsida bland de 3 skolorna. Mm. När du blev kristen, tänkte du så här då? Jippi, nu ska jag fotografera hej vilt. Ja, jag fotade innan redan när jag var 15 år. Okay. Så gjorde jag ju Super 8 film först då. Och varför jag började, det var liksom nedlagt i mitt inre, kan jag säga. När jag var 10 år så var det första beslutet jag gjorde. När vi började med träslöj så gjorde jag en pinne och rullade upp. För man kunde köpa en lös filmduk. Och gjorde en pinne och sen sandpappa och den fin och så. Det var det första jag gjorde i slöjden för att ha att visa bilder. Så jag filmade, tog bilder ifrån jordbruket när vi körde med häst och det ena med andra i skogen och så. Och då när jag var 10 år, så måste jag ju nämna det också, då hade mina föräldrar några vänner i deras ålder. Och de hade varit i Norrland och de hade köpt en Super 8-kamera och var visade Norrlands bilder. Och då sa jag till far och mor, så det här kommer jag att syssla med. Det bara satt där, det var något som låg liksom i mitt inre som Gud har lagt ner redan, tror jag, i moderslivet, ja, faktiskt. Ja. Och
det var liksom fantastiskt att få utöva det. Och sen har jag ju sysslat med idrott med i min ungdom, svunget. Oj då! Så att jag har den konditionen har haft nytta av sen. Jag var långdistanslöpare och skidåkte jag. Och på den tiden så var det mer vinter i Småland. När snön kom i november och låg den hela vintern lång. Det gjorde det. Ja. Har det skett förändring senare tid tycker du? Ja, för nu är det mer så att isen till exempel på sjö, den lägger sig, den går upp och den lägger sig. Det kommer snö i en vecka, sen går det av. Så det har blivit några grader mildare. Okej, ja, det är fascinerande. Vi måste väl prata lite om dina bilder och allt det här. Men vi kan väl börja med att du ger ju ut en årlig kalender. Ja, det gör jag. Och nu kan jag inte säga exakt, jag tror det är 27 eller 28 år. Mellan 25 och 30 år. 28 år? Ja, mellan 25. Ja, 25 är det passerat. 27 eller 28 år är det nog som jag har gett ut naturkalender. Och den ser ut sån. Ja, Och nu blänker lite. Ja, perfekt. Naturkalender 2020. Ja. Alla redan klar. Ja. Det är 2019 nu. Ja. Ja, men det måste vara klart i tid. Och denna naturkalender, den är ju så upplagd. Det är Bornelin som ansvarar för det. Att det är naturbild. Sen givetvis vill jag alltid ha ett Guds ord. Nu ser jag inte vad det står där för januari månad. Det står då den så kan jag läsa den. Vem kan besegra världen utom den som tror att Jesus är Guds son? Första Johannes 5:5. Ja. Och bilderna och sen bibelorden, det är jag som står för. Ja. Och det är februari. Är det bra så? Ja, du kan rikta den till den kameran. Ja. Den blir perfekt. Oj. Du blir inte bortglömd av mig, Jesaja 44:21. Ja, det är väl ett härligt bild. Ja, och en otrolig bild på en uggla av något slag. Pärlugla. Ja. Och pärlugglan, om man ska nämna något om den. Den har ju minskat drastiskt. Jag läste en tidning att den har minskat 75% räknar de med på 20 år. I Sverige? Ja, och den är en skogsuggla, riktigt liten härlig skogsuggla. Man vet inte riktigt varför, men den har minskat. Och det kanske har blivit mer kalhyggen och så. Och sen har du mars månad. Det ska vi se, jag ser inte riktigt där. Det är en bild på någon ekorre, va? Ja, som sitter och äter nötter, hasselnötter. Och käkar nötter, hasselnötter. Dina ord kom och jag åt den. Arvik. Vad bra. Han sitter och äter hasselnötter och säger en massa. Ja. Ditt ord blev mitt hjärtas fröjd och glädje. Jeremia 15:16. Ja. Här kommer en Norrlandsbild. Är du mycket i Norrland? Både och. Mm. Gud har inte bestämt oss till att drabbas av vredesdomen utan till att vinna frälsning genom vår Herre Jesus Kristus. Första Thessalonikerbrevet 5:9. Oj. I Guds hemlighet en uggla igen. Man ser ju knappt honom. Men det är en slaguggla och den kamouflerar sig helt. Den vill jag skorstensstubba. Först är spillkråkan ofta och har sina ungar och sen kan det vara någon annan, pärluglan till exempel. Och sen med tiden så blåser trädet av när det blir mörkt och då blir det en skorstensstubbe. Och det är perfekt för slaguglan som inte finns här utan den finns i norra Norrland ner till södra Dalarna och norra delen av Uppland. Och där har vi ett väldigt bra bibelord som passar precis. För ugglan gömmer sig i stubben. Ja, gör det verkligen. Ja. I Guds hemlighet Kristus är vishetens och kunskapens alla skatter gömda. Ur Kolosserbrev 2:2-3. Mycket fascinerande faktiskt. Du hittar otroliga bibelord. Men de här bilderna, det tar väl inte en kvart att göra dem? Nej. Du kan rikta den till mig här. Så. Ja. Det tar inte en kvart va? Det tar längre tid. Ska vi se vad det står? Jag vill väcka morgonrodnaden. Saltan 57:9. Jag vill väcka morgonrodnaden. Väldigt fantastisk bild. Juni var det. Ja, och som naturfotograf då är det uppe i morgonrodnaden. För då är alltså djuren, fåglarna och landskapet blir ett helt annat. Den
lite fuktiga luften gör att skugga, ljus och mörker går ihop. På kvällen däremot, om du har en eld som står i skuggan så ser du den i princip inte, kan man säga. Mm. Men när du ser den på morgon klockan 3-4 på sommaren när de mest ligger och sover, då går skuggan och ljuset ihop på ett helt annat vis. Det blir ett helt annat ljus. Ska vi se om det blir den lite. Så, att hålla sig obesmittad av världen, det är en gudstjänst som är ren och fläckfri inför Gud och Fadern. Jakob 1:27. Ser du ungen som sitter på ryggen där? Ja, det syns faktiskt. Ja. Hur lyckades du med det? 2 dygn ungefär. Två dygn? Ja. Ja, det hade jag aldrig haft tålamod till, kan jag säga med en gång. Ska vi se här, om du sänker lite. Det är perfekt, perfekt, perfekt. Och det är augusti månad 2020, så blänker det, ser jag inte vad det står. Jo, det är ditt majestäts härlighet och ära och dina underbara verk vill jag begrunda. Psaltaren 145:5, vad är det för något? En ängshök. Och det finns inte många par i Sverige idag, kanske 30-40 max. Var sitter den någonstans? Var har du tagit den? På Öland. Öland. Och är det också en sån där fantastisk bild? Hoppas på Herren och håll dig på hans väg så upphöjer han dig och du får ärva landet. Psaltaren 37:34. Psaltaren 37:34. Var är den taget någonstans? Det är också på Öland. Ja. Förhösten. Min Gud möter mig med sin nåd. Psaltaren 59:11. Oktober månad. Ja. Nu ska vi ha lite is här. Is? Nej, vi är sommar fortfarande, men det är en otrolig bild. Om du vrider lite åt mig här. Så, av din ljuvlighetsdröm ger du dem att dricka. Psaltaren 36:9, och det är november månad du har lagt in den bilden. Ja. Och det är en bild från Bodafoss. Okej. Okay. Och när du kör mot Sandsjö, då är det ett område med ett vattensystem och sen har det varit uppdämt länge tillbaka. Och det är lite gångstiga så, det är väldigt fint där, det är det taget. Och sen är det Hästsjön. Hästsjön ligger nära här då. Ja. Lär oss att våra dagar räknade så att vi får visa hjärtan. Salta 90:12. Ja, det är otroligt. Vad är det, hur tidigt på morgonen är den i vinterkylan tagen? Det är ju när dagarna är korta, kan jag inte säga. 6 på morgon kanske, någonting sånt där. Ja. 6-7. Mm. Det är fascinerande. Ja, och sen så har jag gett ut lite böcker också. Ja, lite böcker, det är ju en hel bibliotek. Och sen har jag bilder med i 10 andra böcker ungefär. Okej. Okay. Och här är den första boken, Fjällnära. Fjällnära, håll uppe den igen så vi ser den riktar mot mig här. Fjällnära. Ja, och var en rävhona som pussar en av sina ungar där. Och hjälp oss. Ja. Och sen mina texter. När jag går i naturen så gör Guds ande levande för mig. Saker och ting. Och sen skriver jag en glad och sen så kan jag skriva upp det. Och det är fantastiskt. När det gäller Guds ordet och hur mycket som finns från naturen att hämta. Och jag förstår inte att människan inte tror. För det fordras mer tro. Att tro att inte Gud finns än han finns. Mm. Ja visst. Vad underbart. Och sen är det så säger jag att det blir till av en smäll. Men då säger jag det är långt, långt ifrån början. För ska du göra en smäll. Mm. Då måste du ha dynamit. Och sprängkraft och allt möjligt. Men Gud han sa då det vart. Han behöver inget. Det är en tyst smäll. Och det var en som sa, en kvinnlig professor, nu kommer jag inte ihåg vad hon hette, men hon poängterade det, att det var en fantastisk smäll, men det finns ingen smäll. För då måste hon ha något att tillverka det med. Alltså, det är sant. Ja, visst. Ja, ja. Och min andra bok, Jordnära, det handlar mycket om det jordnära. Det är även när man kör med häst och olika saker. Ska vi se om du kan visa det mot denna kameran. Ja, det är svårt. Så här. Där ser jag. Ja. Vad var det? Så det är jordnära heter det. Och sen så har vi naturnära. Och det är en unik bild. Den kan du se. Rävmamman där. Och ungarna diar. Det är otrolig den bilden. Är du ensam om den? Jag kan inte säga säkert, men
Förmodligen. Ja. Här är den med Eva Spångberg, det känner ju alla till. Och vi har gjort en bok tillsammans. Och, kan jag rikta till denna kameran så ja, ser de det bättre. Så. Ja. Eva Spångberg, ja. Ja. Vi gjorde en bok tillsammans. Ja, och det var Gud som sammanförde oss. Hon sålde ju min kalender, den har kommit redan då. Och då säger Eva så här, hon har gjort 17 häften, att Reine, har du tips var man ska vända sig för att göra en bok med Parm? Mm. Och sen när jag satte i bilen så sa jag det, eller innan då måste jag säga, till Eva så sa jag det, ja det har jag, men det har jag hemma så jag ska ringa till dig. Och när jag satt i bilen så talade Guds ande till mig och sa det, en ljus stämma inom mig som sa det att Eva, du ska göra en bok tillsammans. Och då ringde jag, för skulle jag ändå ringa till Eva och tala om liksom adressen och den som hon kunde vända sig till. Men sa jag, om jag upplever Gud i, så har jag upplevt att vi ska göra en bok tillsammans. Då samstämde hon direkt och sa, det upplever jag med Reine. Okay. Så det är bilder jag har tagit till henne betraktelse. Sen har jag skrivit ut en del betraktelse själv då. Dina böcker, vad heter den boken? Livsnära? Ja. Ja. Alla heter någonting på nära, ja, va? Och skapelsenära. Det är den femte boken. Och det är ju en sida bild kan man säga och en betraktelse hämtat ifrån Guds ord. Och det är många som har läst mina böcker och de säger, det här har jag aldrig tänkt på innan. För att min text är till, kan man säga, 90-95% hämtat ifrån naturen. Okay. Och hur fantastiskt Gud har sammanfogat allt, blommor och djur och allting det här var i sina olika miljöer. Ja, ja visst. Och fantastiskt. Sen har du en otrolig bok här, det vet jag. Ja, andagsnära. Ja. Jag har upplevt att jag skulle göra en andagsbok med 365 dagar. Och jag upplevde Guds heliga ande så starkt när jag gjorde denna så det gick väldigt. Jag kunde aldrig hitta på de här liksom tankarna, utan Gud talade till mig på det sättet att de kom i mitt inre. Det var tankar som bara kom och bibelord som jag skulle ha. Jag har ju bibelord till alla betraktelser. Och denna kommer. Mm. Ja, och bibelorden, de bara kom. Ja, och det står att fyller vi oss med Guds ord. När vi behöver Guds ord, då tar Guds ande fram det. Ja. Och jag tänkte det kanske är den sista boken jag gör, den här 365 dagar andagsnära med bilder. Det är bilder varje uppslag och det är den enda andagsbok i Sverige som har bilder. Och den enda andagsbok som utgår ifrån första hand då ifrån naturen. Ja. Och jag själv som bondpojke, det finns ju mycket att hämta. Ja. Och när jag var barn på 50-talet och 60-talet då, då så hade vi bara arbetshästar, vi hade upp till 4 stycken, min far han älskade att ända hästar, tände hästar, och så vi hade ingen traktor. Så där finns mycket att hämta också. Och nu, och det var bland annat du Christer som har inspirerat mig, många flera andra faktiskt, Reines, har du inte göra en bok till? Och nu har jag börjat på det, och jag började kanske vid juletid eller något lite lätt. Och sen har jag bara flyttat på, så nu har jag skrivit 100, drygt 108 betraktelser. Och nu ska det vara bilder till varje betraktelse. Och hur det slutar, om jag slutar vid 200 eller inte, det får jag se hur det leds vidare. Men det blir en bok till. Sen är det bara frågan om Jesus kommer först eller min bok kommer ut först. Okay. Och du själv har ju gett ut 2 böcker. Ja, den andra är på väg. Ja. Så det är ju roligt. Du har ju fantastiska bilder, men du har ju också såna bildvisningar. Du reser land och rike runt och visar bilder. Ja, och det är det väsentliga. När jag började med detta upplevde Guds kallelse och du sa, när jag blev frälst och född på nytt, så dröjde det bara ett år, så kände jag att det här ska jag lägga ner min kraft och energi på. Mm. Det här har Gud kallat mig till. Mm. Och sen får förmedla evangelium genom dessa mina bilder. Fantastiskt. Ja. Och jag börjar nu i Värmland och vissa bilder för min fru är från Dalarna, Älvdalen. Så vi åker upp nu i september innan vintern kommer och är där i 3 veckor. Sen ska jag få lite bilder och sen så ska jag också ha bildvisningar lite runt omkring. Ja.
Jag ska längst upp till Jämtland. Jag åker iväg 5-6 dagar, en vecka blir det nog. Annars är det runt omkring Älvdalen. Och Älvdalen är en väldigt fin dalgång. Oerhört fin dalgång. Ett område, våtmarksområde, som är det rikaste fågellivet där. Men det är inte bara det, utan lite kallare ofta när det är klart och så. Och det blir den här fukten och det här stämningsfulla. Alltså det är fantastiskt vackert. Enormt alltså, man prisar Gud, man sträcker upp händerna, alltså det är något så fantastiskt att vara uppe i gryningstimman. Du visar bilder i alla sammanhang, va? Ja, det är det. Sen är det ju mest i Guds församling, men sen är det andra ställen också, kristna i föreningar så som bjuder in. Vi måste tala lite om den här bilden som vi har bakom oss här. Vad är det för en bild? Det är jorduggla och ska du se den här, då är den när den flyttar norrut eller söderut. För den häckar i princip från norra Norrland ner till Dalarna ungefär. Sen kan den extremt liksom häcka någon annanstans, men där är den rätta platsen. Och det är ju jorduggla, hör du. Och jorduggla, den har ju fått namnet för att han har och lägger sina ägg och har sin kull på marken. Och då måste han vara väldigt uppmärksammad på omgivningen och allting. För när hannen kommer med mat och ska mata de där ungarna, förstår du? Då sitter han i en trädtopp, eller om det finns något berg eller någon höjd eller något. Då sitter han där och då tar han om för honan. Nu har jag en råtta här på gång. För de har bara ungar när det är gott, de gnagar, råtta och möss. Så det är bra för jordbruket, skogsägarna. För då håller de balansen på gnagarna. Och sen ger hon klartecken. Då får han komma, förstår du. Och då går han ner till ungarna. Då har jag bilder, men inte här. Och då överlämnar han råttan. Och sen flyger han inte därifrån. Och då får inte ungarna råttan förrän den har flyget. För att han ska kolla noga. Så att ingen ser det korp eller något tydligt. För då kan ungarna bli bortrövade. Sen flyger han. Och kanske vila sig 5-10 minuter, sen flyger han iväg för en ny råtta. Och där har du en bild på dig och mig också. Att vi ska vara vaksamma. Där vi går fram. Vi ska inte släppa in vad som helst i våra liv. Utan det ska vi hålla utanför. Om vi förstår vikten av att ha en tro som är det värdefullaste av allt. Då är man rädd om det och då släpper man inte in vad som helst. Sant. Den här... fågeln här, eller ugglan, har han inte en massa unga här? Eller? Jo. Hur många unga har han, höll jag på att säga? Det är lite varierande hur gnagartillgången. Så den har bara unga när det är gnagar. Normalt sett är det väl 4 unga, men är det mycket gott om gnagar, då kan det vara upp till 6 unga. Sådär. Oj då, men hur många unga är det på bilden? För han har väl en del unga där också? Ja, jag tror det var 4, det är väl 3 som syns. Hur tog du bilden? Tog du den på 5 minuter? Eller tog du alltså, dagar? Det var ju gnagare på Jämtland. Jag känner ju en som är med i församlingen i Älvdalen. Ja. Och när han hade utbildat sig till lärare, då fick han tjänst på Jämtland. Och då sa han till mig, nu är det ugglor, jorduglar. Då åkte jag upp dit. Och sen sa han till mig, Reine, sa han, du ska åka till den platsen där hygget först. Där kan det liksom finnas jorduglehäckning. Och jag skulle sätta mig i skogskanten. Men när jag gick så såg jag hannen jaga den andra delen av hygget. Så tänkte jag sätta mig den andra ändan. Och då gick jag rakt över ett bo. Och då satte jag upp bara ett litet märke där. Sen satte jag upp gömstet snabbt. Så gick jag därifrån. Sen var jag varje morgon. För kvällen kunde jag inte vara, för det var motljus. Och fick dessa bilder och kunde följa jorduglan. Och som sagt var, den är vaksam så inte ungarna kan rövas bort. Och det är också viktigt att barn och annat, att de får del av Guds ord och söndagsskola och sådär. Så inte barnen blir bortrövade. Fascinerande. Ja visst. Ja. Och ska jag berätta en händelse ifrån... denna sommar pratade vi innan, vi har 4 minuter på oss, så kan jag nämna något. Och då tog jag några bilder, där räven, och vi kan ta fram räven om du får fram den. Ska vi se om jag hittar räven här, jag är inte riktigt säker på, vad har vi broder räv någonstans? Det var ingen räv, men vi kan väl... Då kan vi ta ripan, då tänkte jag avsluta. Men, vi kan ta rävarna först här, nu ska vi se... Vad har vi broder räv någonstans? Det var en uggla.
Det var ju den ugglan vi såg. Ja. Där har vi... Det var utanför boken, då har du sett den här, men det är ju rävungarna som diar sin mamma och rödräven. Ja. Han har jag fått liksom filma, jag kan säga också, när det gäller modersmjölken, den diar ju där. Så finns det, tänk, fantastiskt, det finns ett skydd i modersmjölken för infektioner och detta, det är väl fantastiskt. Ja. Men det gäller inte bara rävarna, utan det gäller när du och jag kom till världen, så fanns Guds beskydd redan där. Och då är det ett skydd i modersmjölken som gör att vi ska klara livhanken och sjukdomar. Och samma för räven, okay. Rävungarna, det finns ett försvar innan motståndskraften kommer liksom i byggs upp inom den. Fantastiskt. Ja, ja. Och det är ju liksom en unik bild i sig. Men sen har jag fått rävungarna i alla skeden. Utom det sista, förstår du. Ett skede alltså. Så, och där fick jag sommar. Så nu ska vi gå fram till det skedet. Vi ska se, och då är ungarna, de är... Vi ska se om vi hittar fler rävar. Ja, då ser du rävungen. Det är det första, här är det absolut första skedet. Mm. När de föds i grytet. Och de börjar kika ut. Då är de 4 veckor lite nyfiket, känna på buskarna, doften och vädra in. Hur gammal är räven där? Ja, som man säger, 4 veckor. Det är okay. Då börjar de leka lite lätt. Och jag åkte dit på kvällen då. Och då satt jag där i 3 timmar tills det blev så skumt så jag inte gick att fota. Bara en rävunge kikade fram en kvart, eller mina, förlåt ja. Mig, 50 sekunder ungefär. Ja. Och sen var nästa morgon tidigt, för den bästa tiden brukar vara 3 till 5. Men inte en rävunge. Och sen hade det regnat ett par timmar på natten. Jag sov över i min bil. Och då var det fullt av mygg, för det var en myr nära där. Sa du mygg? Myr, ja. Myr, ja. Och det, myren gör ju det att fuktigt och så, där trivs myggen. Ja. Fullt av mygg och knott. Men jag tänkte försöka härda ut till 10 på förmiddagen. Jag måste ju liksom... att de, ja, måste ju komma fram någon gång, tänkte jag. Och då blev hon 10 och ingen rävunge hade sett. Men jag tänkte, 10:30 håller jag ut, sen packar jag ihop. Klockan var 10:30, inga rävungar, förstår du, som jag har fått i detta skedet. Och när jag började plocka ihop mina grejer, då kom det ut, förstår du, 3 stycken på grytet. Och de visade sig 1,5 timme. Då fick jag de här unika bilderna. Ja. Så de är helt grå. När de har valpåret så ser gråvitt svarta i kroppen. Och en del av ansiktet. Vi kan ta fram ett par unga till. Här är den lite gråare. Och du ser, den har inte fått den riktiga röda färgen. Den börjar i ansiktet. Men 2 veckor senare då är de helt röda. Och här svarta ben. Ja, han ligger och sover för fint där. De är ju lite trötta. Så, är det, så de är så gulliga, förstår du. Härliga. Så små nystan. Ja. Och vi har 40 sekunder på oss. Där ser du vilken fin närbild. Härligt där bland djungeln och annat. Ja, Reine, nu hinner vi inte mer här. Vi måste nämligen avsluta med vignetten. Men det var ju härligt. Ah, vilka bilder. Ja, det är mycket intressant. Det blir fler program, det lovar jag. Ja, tack så jättemycket att du kom hit. Och Gud välsigne. Och välkommen till mina bildvisningar i området här. Ja, underbart. Tack för att du kom.